Alexander Wennersten från Västerås är en av 4 finalister i kategorin hälsa i årets eldsjäl. Det är tack vare sitt ideella engagemang i boxningsföreningen BK Rapid. Dit alla är välkomna för att boxas, göra läxor eller bara känna gemenskap. Jag ville inte vara tränare. De var på med de tidigare tränarna. Frågade mig om jag ville bli tränare. Ja, nej. Så kom min svågers grabb. Så jag bara, men jag måste hjälpa dig i alla fall. Så då tog jag in honom och tränade honom några veckor. Och det gick så bra. Så jag fastnade på det. Han gör det här med hela sitt hjärta. Han älskar det här. Och det här har verkligen blivit hans liv. Och han har lagt ner så otroligt mycket tid på det här. Jag började med boxning när jag var 12, tror jag. Sen höll jag på elitboxning till jag var kanske 19-20. Jag gjorde 2 SM. Sen slutade jag med boxningen, var borta ett tag. Men boxningen var alltid någonting att komma tillbaka till. Jag kom hit 9 på morgonen, 9-11. Går iväg och fixar lite andra grejer. Så kom jag hit vid 4 och jobbar 4-8. Så tävlingar på helgen också. Det är heltid. Det blir en livsstil, kan man säga. Alex räckte ut en hand för mig när jag var som sårbarast. Liksom. Jag var sjukskriven från jobbet, kom ner hit, hade ingenting att göra. Han gav mig arbetsuppgifter och bara, du kan hjälpa till med det här och du kan bygga på det här. Och sen lärde han och Chris mig liksom, grunderna och hur jag skulle lära ut och hur, som har gjort mig till en bra ledare. Det är tack vare Alex. Även om det är individuellt så är det ändå en känsla tillsammans. Just att alla ser och bekräftar alla. Så det är jättebra. Vi har gjort mycket insatser för ungdomar i stan. Speciellt ungdomar som har varit lite utanför eller kanske hamnar på en annan nivå. Som inte fixar skolan. Så där vi har gjort mycket insatser för dem. Som jag tror är uppskattat av ungdomarna först och främst. Vissa har vi fått verkligen och har liksom gått en väg och sen har de valt en annan väg. Absolut, vi har hjälpt en hel del. Men samtidigt har vi haft ungdomar som har liksom, man inte har kunnat greppa tag i och få tag i. Så det är väldigt individuellt. Han är väldigt bra tränare. Han säger alltid hej till folk och välkomnar dem hit och peppar och pushar dem. Så alla blir bättre och mår bra här och kul. Ja, jag är engagerad. Jag gör mitt bästa. Jag sa när jag började att jag ska göra en världsmästare. Jag har lyckats vara med och tillverka en världsmästare. Så jag har lyckats med det.